Nästa. Då har vi ingen speciella regler. Så kan vi multiplicera in istället. Så har vi 3x upphöjt till 2. Och sen negativ 3x. Sen negativ 4x. Och sen addera med 4 plus 21. Sen har vi minus före, så tar vi parentes istället. Så att vi slipper bli förvirrad senare. Så har vi den multiplicerar med den, så att vi har 3x upphöjt till 2. Addera med 5x. Subtraher med 3x. Och sen minus 5 där. Okej. Nu har vi, förenklar vi lite här. 3x upphöjt till 2, subtraher med 7x. Addera med 25. Subtraher med 3x upphöjt till 2. Här är ju den här 2 blir 2x. Om vi har negativ före så har vi negativ 2x. Och sen vi har negativ, negativ, positiv 5. Lika med 0. Jag glömde. Tänkte väl att det måste vara ekvation. Okej, den här blir 0. Då har vi negativ 9x. Addera med 30. Är lika med 0. Så om vi adderar båda led med 9x. Så har vi 30 är lika med 9x. Dividerar vi båda led med 9. Så har vi x är lika med, vad blir det? Med 3. 10 tredjedelar. Vill ni svara den i blandad form så blir det så här. X är lika med. Hur många treor får plats i 10? Så den är 3 där. Och den som är en tredjedel som är kvar.